heter Zaidat Al-Bodak och är 19 år gammal. Jag vill, om jag hade makten i Botkyrka så skulle jag vilja göra mer ungdomsgårdar där ungdomar känner sig trygga och har personal där de kan prata med och kunna dela saker och ting så att de kan bli pålitliga. Och inte bara det, en ungdomsgård ska inte bara vara där de har slängt in personer. Det ska vara de som har blivit utbildade, civilpoliser och pedagoger. Tack.